I mars 2011 började protesterna mot landets ledare i Syrien, liksom på övriga ställen i arabvärlden. Men i Syrien blev det ingen förändring. Istället bröt ett blodigt inbördeskrig ut som tills nu har krävt nästan en halv miljon döda. Tiotusentals har samlats en kväll i början av 2012. Liksom på flera andra ställen runt om i Syrien sjöng demonstranterna en sång som hånar hela president Bashar al-Assads släkt. President Bashar al-Assad var verkligen inte populär. Protesterna mot hans regim hade börjat året innan, i mars 2011. Genom hela arabvärlden hade uppror för frihet och demokrati förekommit, som här i Egypten. Även i Syrien spreds uppmaningar till demonstrationer för frihet. Man demonstrerade mot regeringens förtryck. För brotten mot mänskliga rättigheter var och är väldigt svåra i Syrien, ett av de allra värsta länderna i världen. Så syrierna protesterade mot våldet och brutaliteten från Assad-regimens polis.